Välkomna till julkalender 2017 med Pradip. Det är jag, om ni kommer ihåg det. Det här är lucka nummer 9, alltså utmaning nummer 9. Det är så synd om dem. Kameran var så oskyldiga. Så jävla oskyldiga. Alltså det var ju meningen att det skulle vara ett hus. Och det är där som är utmaningen, men någon tog ju sönder det, Wilmer. I alla fall, vi glömmer bort det där, så tänker jag så här. Att er utmaning, min utmaning till er är att fortfarande bygga ett hus med allt som ni har hemma. Så att det blir något sånt här fint och vackert som ni ser här. Vi stänger det här. Det här med att skita i det här. Så det blir inget.